Nej, det är inte det. Han måste under hemma. Hon ska iväg på annat nu. Det gäller att hinna två saker samma dag. Loke, du är snäll nu va? Hör det. Skäll inte till mig. Men jag håller. Jag vet inte. Ja, det var nog det. Ska jag köra sen? Ja, okej då. Men då måste du ändå ta ut honom. För jag hinner inte det emellan. Det är bara 2 hundar emellan. Då måste du plocka ut honom och hålla på med honom. Jag vill köra men det går ju inte att köra med honom. Du kan väl köra det i hoppklassen. Ja, jag kör att nu. Nu är att nu. Jag står upp och hoppklassen bara.